Jag vill att alla kriminella ska ut härifrån. Alla våldtäktsmän ska ut härifrån. Det finns inte plats för dem. Vi har inte tillräckligt många fängelser för dem. Utan de ska antingen ut direkt eller också få något annat fängelse någon annanstans än i Sverige. Och alla parasiter som finns här som har kommit hit utan någon form av kontroll. De har slängt sina pass innan de kommer in. Här kommer en afghan till exempelvis. Och sen har han 30 släktingar. Han är här som ankarbarn för att dra till sig alla släktingar. Och det fungerar inte heller. Skåne är landet vi har fått av våra förfäder och ska ge vidare till våra barn. Denna urgamla bygd är vår och vi kommer inte ge upp en enda millimeter. I Sverige ska du få vård på en svenska som du kan förstå. Minska vårdköerna och sluta fyll på dem från andra länder. Satsa på vårdcentralerna, den viktiga första kontakten med sjukvården. Fler spår istället för snabbtåg. Tunnel Helsingborg-Helsingör. Bygg fler trefiliga motorvägar. För oss skåningar är det viktigt att vi är här i vårt eget hus. Det är också viktigt att vi bevarar vårt kulturarv. Stoppa islamiseringen och kräv storskalig återvandring nu. Korrupta maktpolitiker styr oss mot avgrunden. Om du vill göra skillnad och åstadkomma en förändring, rösta på Alternativ för Sverige. Vi vågar, vi vill, vi kan, vi ska. En röst på AFS är den kraftfullaste markeringen du kan göra mot etablissemanget. Gör Sverige svenskt igen. Gör Skåne skånskt igen.